Hallå, hallå. Ja, då var det. Men en man behöver sitt arbete, liksom en sjöman behöver havet. Men är inspektionen fullbordad? Gör så. Vi avgår vid midnatt. Äsch, det spelar ingen roll. Den är tunn nog som den är. Se till nu att få på alla snus så att ni får vila sen. Var det någonting annat? Gör så. Utgå. Nej, det är för sent för mig att undslippa min dom nu. I 20 år har jag tjänstgjort till havs och varit en utomordentlig kapten. Alla goda dåd glöms bort då man gör ett sådant makabert misstag.